Idag sitter jag på ett ställe som jag aldrig har suttit på. Troligtvis kommer jag aldrig sitta här igen. Eller vem vet, kanske jag gör. Men det är för att jag ska göra fluffy slime. Ja! Och för på min förra video, där var mina bästa pluggtips, så bad jag er kommentera förslag på videos. Och då var det en som skrev med stora bokstäver och massa utropstecken. Slime! Så jag tänkte att why not? Och jag har försökt hitta ett recept utan raklödder, linsväsk och lim. För då måste jag åka iväg och handla och sådär. Och jag vill försöka få ut den här på måndag eller tisdag. Och annars måste jag vänta tills torsdagen för att handla. Så jag spelar in det här på helgen och sådär. Det hade varit jättekonstigt. Men jag har hittat ett fluffy slime recept utan raklödder och det. Det innehåller majsstärkelse. Tänkte jag säga limne, balsam, vatten och karamellfärg. Och ja, jag tänkte att vi sätter igång. Vi ska börja med en matsked av balsam. Man kan ta i shampoo, balsam eller body lotion. Och jag hade massa så här balsam för att jag använde det här balsamet förut. Och jag har inte bytt för att det är dåligt eller så, utan för att det här, jag behöver ett annat. Jag tog en penna och blandade, men det kan vara dumt. Men och ni som har följt mig på min blogg sedan den grundades i somras, ni vet ju att men jag har gjort slime en gång tidigare. Man sa att man ska ha två matskedar utav det här. Och det är en testarvideo bara så att ni vet. Jag, ni kan inte kanske följa det här sättet, för jag vet inte hur man gör. Men i alla fall, jag har gjort slime en gång innan. Och det har ni sett och ni har följt min blogg sedan den grundades då. Och då gjorde jag en rosa slime, som att jag är en diva. Älskar rosa. Men den har möglat. Jag tänkte leka med den en dag, för att jag har lärt den vara i kylskåpet jättelänge. Och så tänkte jag bara, men nu tar jag fram slimen. Så hade den möglat och var jätteful och nej. Och det var för att jag ville göra fluffy slime från början. Och när det inte gick så gjorde jag vanlig slime och den vart inte rolig. Den vart konstig och dålig. Sen en matsked vatten. Och jag är jätterädd typ så att det här inte alls funkar. Och att det inte alls blir fluffy slime, för jag vill ju jättegärna ha fluffig slime. Jag försöker visa ut med att allt det här ramlar. Hälls ut. Och blanda. Alltså det, just nu är det ju ser ju jätteful ut. Men det blir nog bättre bara om vi tar i majsstärkelsen. Det är då själva slimet borde bli. Hoppas jag. Se. Då ska man ha en och en halv deciliter. Så här har jag deciliter mat. Och här är typ som mjöl. Så jag vet inte om det här funkar att göra med vanligt, hederligt, kärt mjöl. Tar i det. Och sen tar vi halv deciliter måttet. Så lite. Så. För att det är lite mindre än en deciliter nyss. Så. Nu. Pratar så fort tycker jag. Och nu kommer vi till, nu ska det här blandas då, och så ska det här bli grynigt. Och sen så ska det typ bli slime på något sätt. Det här blir inte alls som på videon. Det här ska ju bli grynigt och nu börjar det bli det. Det börjar ju bli slime. Inte riktigt, men det börjar bli slime. Alltså det här börjar typ inte bli någonting. Man skulle ta i karamellfärgen redan. Så det kanske är det som är tricket. Jag provar att ta i lite. Karamellfärg. Nu tog jag mycket. Det gjorde jag faktiskt inte. Nu ska vi se här. Alltså jag ville få så här jättebra fluffy slime. Som man kan jobba med och så här. Men nu är den ju typ så grynig som den ska vara. Typ. Och då skulle man
hälla ut den på bordet, på ett bord, så flyttar alla grejer. Och så skulle man börja jobba med den då. Och jag vet inte. Och då skulle man så här klämma ihop den till en slime. Jag tittade på två videos med det här receptet. Och i den ena videon så bara klämde de ihop det och så vart den här perfect slimen. Och i den andra videon så tillsatte de massa ingredienser om och om igen. Så att jag vet inte riktigt vilket recept man ska lita på. Om den här bara ska gå och klämma ihop till en slime känns ju lite ologiskt. Det här funkar ju inte. Den blir bara grynig och ramlar isär. Den har inte blivit blå heller. Ska det vara mer av någonting som gör att den... För man skulle trycka ihop den till en slime. Men jag måste ju typ tillsätta mer av någonting. För den här, det här blir ju inte... Den här är ju bara grynig. Så ska jag ta typ mer av någonting. Ska jag ta mer balsam? Är det som är grejen? Att man ska ta mer balsam. Jag provar med lite mer balsam. Och ser om det gör skillnad. Eller om det förvärrar allting. För jag vill ju lyckas. Jag vill ju inte göra så här. När jag faktiskt gör fluffy slime, så jag vill ha gjort typ så här sen slime-trenden kom. Och då liksom så bara, nej. Fluffy slime lyckas du inte med. Alltså den är... Det börjar ju bli... Den börjar ju liksom gå föra ihop i alla fall. Så det borde ju tillsätta något mer så att man får den här... Den låter ju inte heller så här... satisfying. Alltså alla typ bara tycker att fluffy slime gör för satisfying ljud. Tycker inte jag. Ska man ta typ ännu mer? Ja, men alltså det börjar ju ändå bli när jag tar i mer balsam, så vi provar att ta i mer. Ännu mer balsam. Oj, nu tog jag jättemycket. Om det här inte funkar så tar jag i mer vatten typ. Markstärkelse känns som att jag inte behöver ta in något mer. För det känns som att den har gjort sitt här i livet. Åh oh, gud. Alltså nu börjar det bli. Hoppas. Det känns som en ful grötig blandning. Nu klippar den ju. Jättemycket. Det ska... Har jag förstört den? Alltså det här kommer aldrig bli en bra slime känner jag. Men om man tar i mer vatten, fast den är ju jätteklibbig. Kan vatten vara problemet då? Kanske. Vi tar i mer, alltså den är jätteklibbig. Vi provar med mer vatten. Jag håller ju till på ett papper som ni ser så att... Gud, nu är den jätteklibbig. Det kan ju vara det tror jag var en jättedum idé. Men hur lyckades de på videosarna? Där la de ju till eftersom med grejer. Så det är kanske det som är tricket. Man ska bara lägga till lite eftersom och se hur det blir. Min kamera kommer nog snart stängas av. Och då kommer jag nog måste göra klart den här. Och sen får ni se. Alltså gud, det här. Det här börjar ju ändå bli någonting. Men den blir ju typ... Den är ju för klibbig så jag typ måste dra den här så att jag får i lite mer majsstärkelse. Alltså min mamma kommer ju typ döda mig för att de här grejerna blir så kladdiga. Sorry mamma. Men alltså gud, nej det här kan ju inte... Hur blir det här slime? Hur blir det här fluffy slime? Alltså jag har ny bodde på mig idag också så alltså ja... Den här är ju inget... Den här är ju bara som en konstig deg. Alltså den börjar ju bli... Nu börjar den bli bra. Alltså den är fortfarande jätteklibbig och sådär. Men alltså... Gud, det sprätter överallt. Men alltså den här börjar ju bli något. Nu börjar... Den börjar bli bra. Den fastnar inte längre. Tänk om jag lyckas gjort nu fluffy slime. Alltså går den här att dra ut så blir jag överlycklig.
Den är... Och, får se. Ni har ljudet. Alltså, inte för att jag blir så överlycklig över att det har ett visst ljud. För jag avskyr på riktigt. Okej, jag har 4 minuter kvar. Sen så kommer min kamera auto stängas av. Så att snart kommer nog den stängas av. Men alltså... Den har ju blivit nu liksom fluffy slime. Man kan göra liksom så här satisfying ljud med den och allting. Så att jag tror nog att jag kommer måste... Alltså den här är ju bra nu. Det här är ju helt sjukt. Jag vet inte om den här man måste ha i den här i kylen eller så. Det är oklart måste jag säga. Men alltså jag tror att den här ska vara i kylen en liten stund i alla fall. Och sen vet ni man förvarar sån här slime för så får ni gärna kommentera. För kylskåpet vart min senaste möglig så jag vet inte om det var rätt. Men gud, alltså det här är ju, den här är ju det här är en jättebra slime. Inte där dock, den måste arbeta in den tror jag. Annars är det här en svinbra slime. Och jäklar. Jag tror inte att jag kan länka videosarna som jag tittade på i beskrivningen. För jag vet inte hur man gör sånt. Men gud, blev den för rinnande nu? För att den fick is och lite vatten. Det kan den ju inte ha blivit. Eller jo, det kan den ju. Men... Gud, det känns som att jag bara sitter och tompratar. Gud, smälter den typ? Man låter den vara. Nej, det gjorde det nyss. Det känns som att jag sitter och tompratar och bara vill att tiden ska gå. Men det är lite så. Men det får jag nog klippa bort sen kanske. Ska se nu, alltså upp till bevis om den verkligen, för nu tror jag jag förstör den lite, men går det att göra satisfying ljud? Det går, och den fastnar inte utan den är bra. Den är bra, det har varit mycket större på videon, har jag för mig. Men den är bra. Den är fluffig och den är bra. Eller det här skulle jag mer kalla för lera än fluffy slime. Egentligen. Alltså lera eller fluffy slime tycker jag är mer som lera. Nu vart det mycket här. Nu vart det överallt. Ska jag sträcka ut det som jag gör på alla Instagram-videos och sånt. Inte för att jag tittar på sånt. Men gud, alltså, men gud, den här var väldigt lätt att så här plocka upp och sen sätta ihop. Bra. Men sagt, jag tror att jag ska gå och sätta den här i kylskåpet. Så, nu är jag tillbaka och har haft den här i kylskåpet, vilket jag tror var en dum idé. För den, då var den alldeles mjölig igen, men jag vet inte, man kanske ska det. Men ja, alltså den här är ju inte perfekt. Den är ju inte jättebra. Alltså den funkar ju grejer med så här och så här dra ut och greja. Men den går ju inte så här lägga så här och liksom arbeta så här. Nu kanske ni tycker, jo men det gick ju jättebra. Ja men lyft upp på den, då är det massa, det syns inte i kameran. Då blir det massa grums där man har haft den. Och den går liksom inte att ta upp. Där man har det som har ramlat ner liksom och dött upp. Jo, det gick. Så jag tror nu i sådana fall att man ska hålla på med den här i händerna bara. Men alltså den är annars är den bra. Alltså har man tråkigt så är den ju här ganska kul. Sen så blir man ganska mjölig på händerna liksom. Och man får lite färg på sig. Alltså den är inte perfekt men... Vill man göra en simpel fluffy slime utan att köpa så mycket grejer, spendera så mycket pengar på det utan man vill ta vad man har, så är nog den här väldigt bra. Jag tror nog att man kanske kan använda vanligt vetemjöl så man inte har majsstärkelse hemma. Så det är ett bra recept. Och så luktar den ganska gott också, den luktar ju balsam och lite annat, men jag gillar den. Jag hade dock kanske velat haft lite glitter, men vänta, jag har glitter.
Jag ska ta igång till den här. För jag som håller på väldigt mycket med naglar och smink och sånt har ju glitter hemma. Såklart liksom. Om ni kallar det för nektadiva, då måste ni ha glitter hemma. Så du tar i lite så här i locket. Så här brukar jag göra när jag använder glitter. Ta i lite i locket sådär. Så häller vi lite. Okej, det kom ju knappt någonting. Jag såg när Therese Lindgren gjorde slime. Då tog ju hon i jättemycket glitter. Och så har jag sett när Dolly Style gjorde slime. Då tog de också i mycket glitter. Och vem vill inte ha en glittrig slime? Så liksom, är du en diva och du gör en slime, alltså, då måste man ha i glitter. Annars är det inte en diva slime. Då är det bara slime. Där är skillnaden. Okej, jag har gjort slime en gång utan glitter, men det var den första slimen jag gjorde i hela mitt liv och därför är det okej. Alltså gud, jag blir alldeles blå om händerna, men som sagt, den, om man skippar den i kylen kanske den blir bättre också. Alltså jag är bara så stolt över mig själv att jag på riktigt har åstadkommit en slime. Och förresten, jag måste bara säga det här att jag vet inte hur det är på den här videon, men de flesta videos, eller de senaste videosarna som jag har gjort, så har det varit väldigt liten bild. Och jag måste bara säga att jag har ingen aning om hur jag löser det. Så vet ni hur man löser det, eller om ni vet en video eller någonting där man kan få reda på hur man kan ställa in det på något sätt, så får ni gärna skriva det i kommentarerna och så, för att jag får panik. Jag har sett folk med värre, men alltså det här är hemskt för mig. För det kan ju inte vara liksom dålig bild. Då vill man ju inte se. Det är liksom fakta, så är det. Är det bra bild? Vill man titta? Är det inte det? Vill man inte det? Alltså, den här blir inte jätteglittrig, för det kan inte komma ut lika mycket glitter som jag önskar. Men alltså, den är fin. Den är lite småglittrig och fin. Och blå, liksom, jag gillar. Alltså, det känns som att alla gör blå slime. Egentligen. Det känns som att blått är liksom det mest populära. Som att alla liksom såhär go crazy på blått. Och anledningen till att jag gjorde blått är för att jag redan har gjort en röd. Liksom, eller en rosa och liksom, då kommer liksom blått sen. I min värld i alla fall. Det här är inte den bästa slimen jag någonsin sett i era liv, men jag är ändå nöjd för att jag har ändå fått till en fluffy slime som man ändå, alltså min koll om det är bra fluffy slime, det är om man kan göra såna här satisfying ljud och det är... Det kan man, alltså lyssna. Så liksom det går. Inte bra, men det går. Och vill man göra en bättre slime så än det här, för den här är inte den bästa, så får man ju då köpa linsvätska, raklödder och lim. Jag hade ju ingen del hemma, så att skillnad om jag hade haft allt hemma. Då hade ju jag gjort på det receptet, men nu hade jag inte det hemma, så liksom... Då kan jag inte göra utav det heller. Eller, ja. Ni har redan hört den här förklaringen. Men alltså, wow! Jag tycker bara fluffy slime är så mycket mer fascinerande. Eller fascinerande och fascinerande. Den är så mycket bättre. Än en annan slime. Det här borde man ändå lära sig i skolan. Hur man gör slime, alltså. På så här HK-lektionerna. HK-förkortning för hemkunskap, så den, för den som inte vet. Och nu kanske de flesta av er bara, men det är klart vi vet. Men en gång i tiden visste inte jag. Och då kanske ni bara, vad fasken är HK? Vad betyder det för något? Och då kan jag säga det att det betyder hemkunskap. Det kommer jag gick i trean då. Och då liksom, alltså jag hade ju, då har man ju inte hemkunskap, så liksom... Det är klart att man inte kan den förkortningen riktigt. Så då var det i busskön. Så var det
några som gick i min storebrors klass. Jag kände dem inte, men alltså jag visste att de gick där. Och så de bara, HK och bla bla bla. Och jag bara, vad betyder HK? Och han bara pratade med mig jätteotrevligt, som att jag var helt dum i huvudet och bara... Hemkunskap. Och jag bara liksom, ja men... Egentligen heter hem- och konsumentkunskap, så... Där fick du... Eller jag sa inte så, men ja... Så jag berättade. Det var en liten kul historia också. Jag gillar roliga historier. Alltså jag är så himla fascinerad utav slimet. Och vill typ att den här ska vara bättre än vad den är. Alltså nu bara delar den sig. Man bara nej. Och det slimet jag gjorde första gången. Det alltså när man höll på med det. Först var det så här lite geléigt. Lite småäckligt sådär. Alltså slime ska vara. Alltså inte fluffig slime utan vanlig slime. Den ska ju vara lite smått äcklig och så. Det, då är det slimigt när det är lite äckligt. Och det... Ja, och då så... När jag höll på med den så blev... Först var den så där lite geggig och sådär. Sen vart den inte det. Sen bara delade den sig. Men den vart liksom inte härligt geggig så man bara... Höll på så här och den bara dog liksom. Utan den var så här precis så. Att den bara drog sig så här. Och min kamera slut på batteri. Så jag får nog säga. Var dig själv. Var unik. Var en diva. Hejdå.